Gud bevar oss. Simultanförmåga där man står i den här gräsplätten i mitten av den här rondellen och tillfredsställer alla andras behov hela tiden. Men då är det så fiffigt med den kvinnliga simultana förmågan i alla fall. För den går ju att utöka åt alla håll och kanter. Ja, hur många bollar som helst kan man ha i luften på samma gång. Och den har jag utökat nu kan jag säga, den simultana förmågan. Oj, oj, oj. Så till den mildaste grad förstår ni att när jag nu går på min lilla toalett för att leverera, om jag får uttrycka mig finstilt, så får jag numera inte bara handfatet rengjort, spegeln putsad, toalettrullen bytt. Nej, jag ger även min kropp ett ordentligt träningspass där inne, samtidigt som jag levererar. Och detta på bara 4 minuter. Det går till så här, mina älskade vänner. Om vi nu ska prata om uppbyggnaden av det här lilla programmet jag har med mig själv, så får vi ju nämna att den här leveransen, den kommer ju oftast som i ett tågsätt, den kommer vagnsvis, va? Så. Brukar göra. Om man inte är jävligt obalanserad, för då kan det komma en enda snabb, lång jävel som... Men då är det skitsamma ändå, så då... Men är man någorlunda balanserad, då kommer den vagnsvis, och mellan de här vagnarna, ja, där finns det lite tid. Och det är den tiden vi ska använda oss av här inne. Ja, för i det livet vi lever, där får aldrig någon tid gå till spillo. Så när det här lilla tågsättet börjar närma sig någon slags slutstation, eller vad ska vi säga? Ändhållplats, ännu bättre. Då går jag in på min lilla toalett. Jag låser dörren och jag känner lite grann att nu du, nu börjar dina Mia alldeles egna 4 minuter. Jag går ner i en knäböj. Jag låser blygdben med bröstben i en crunch för att få maximal effekt i bukmuskulaturen. Ja, jag gör en snedvridning åt sidan till rengöringssprutan som står och väntar här bredvid i en så kallad sned sit-ups. Nu är vi igång, ja visst. Jag tar tag i rengöringssprutan, kommer tillbaka. Går upp till spegeln. Tittar mig själv i spegeln och säger några välvalda ord för dagen när jag står med mitt stora arsle i vädret här. Du duger som du är, Mia Skäringer. Sen tar jag rengöringen och sprutar ner hela spegeln i 2 stora medvetna axelrull. Det är också här jag byter toalettrullen. Här får handlederna jobba lite. Kommer tillbaka. Nu ska jag torka av spegeln i den rörelse vi kallar för den stora torken. Stora torken. Här adderar vi snabbt en liten rörelse. Pass på. Stora torken, lilla torken. Här kommer biceps in. Och kan man för det jobba med båda så här? Och skifta. Båda biceps får jobba. Det är lite individuellt hur länge man får hålla på att torka här. Men jag är ganska obalanserad. Jag får torka på en stund. Och när jag har torkat torrt. Då tar vi ner pulsen en aning. Ja visst. Nu har vi 23 sekunder kvar här inne i skitlukten. Vi ska göra en yogahälsning. En solhälsning för att hylla livet. Jag går upp. Andas in. Hämtar kraft. Rullar ner kota för kota. För att ta kraft från jorden också. Men också hämta upp mina underbyxor som ligger här nere.
var de 4 minuterna slut.